But you're giving him right hands to land now. If you're going to be a world-class fighter, if you're going to be a world-class fighter, he's going to charge out. You can't give him nothing. His referee is going to Stenhård fight, George Groves mot Kenny Anderson. Där Groves vann de två första ronderna, men där han tvingas ta emot en räkning i slutet på den tredje ronden, vilket utjämnar det hela. 12 långa ronder är det. Det ger ju nya krafter till Anderson, som forcerar men som får svar. Han är en soldat av den klassiska skolan. Ingen skönboxare på något vis alls, men en synnerligen oöm herre som marscherar beslutsamt framåt. Men han lever farligt här också. Jag har sagt flera gånger att han är långsam, Anderson. Är väldigt nära vid ett par tillfällen och rammas tungt av till synes riktigt hårda krokar. Företrädes vit med höger hand från George Groves. Gillar inte att boxas i närkamp, Groves. Ser ut som han nästan får panik när Anderson kommer nära honom. Går ner lågt med huvudet då. Och absolut inte. För allt i världen ser det ut som att stå kvar och byta slag med Anderson. Groves är farligare när han väl träffar. Avslutar med hyfsade kroppslag, men det är Anderson som träffar mer. Groves något hårdare. Det ska nog vara Andersons rond. You're back in the fight now. Give anything away. And you can't slug. Do not slug with this man. Keep it clean and fast. You murdered him with the body, but you got to keep it clean and fast. He's absolutely shattered. Adam Booth frågade George Groves där i rompausen, hur klar är du i huvudet? Och jag mår bara bra, svarade Groves. Han åkte på några tuffa smällar i den fjärde ronden. Det var en mycket bra roll för Anderson. Anderson är i ledning nu, menar jag. En poäng. Tack vare 10-8 ronden, den tredje. Groves som börjar så bra med två klara rondsegrar, rond 1 och 2. Snabbare, mer explosiv än sin motståndare. Kenny Anderson verkar ha en mycket bra kondition. Det är viktigt när det gäller 12 ronder.
Rose kan slå ut Anderson med ett enda slag. Jag tror inte Anderson kan slå ut Rose med ett slag. Däremot så kommer ju Anderson att orka betydligt. Han orkar ju betydligt bättre. Han har en betydligt bättre kondition. Det är alldeles uppenbart. Och kommer vi framåt 7-8 ronden så kommer han nog se ut som Anderson att köra slut på Groves. Och har då goda möjligheter att avgöra under matchens sista tredjedel. Förutsatt att han inte åker på en hård högersving då. Från den explosive George Groves. Såret på kinden hos Anderson verkar inte besvärande minst. Distinkt och hård jab från Groves. Så explosiv. Grabben i de grå byxorna. Gick väldigt långsamt för Anderson till slut där. Så ut att mattas lite han också. Groves ronde, absolut. Stå inte och slugga med din motståndare. Stå inte och byt slag, säger Adam Buff åt George Groves. Efter 5 ronder har vi 47-47 som jag ser där. 3 ronder för Groves, rond 3 och 4 för Anderson. Men 3 ändå 10-8. Så han hade Groves nere för räkning. Men han såg väldigt långsam ut, Anderson, i den femte ronden. Anderson med de svarta byxorna mot George Groves. Så långsamt men pressar på riktigt bra. Vår man i de svarta byxorna, Kenny Anderson. Bra och snabbare, betydligt mer talangfullt. Träffar Anderson med höger. Och blir det här en lång match. Kommer vi ner åt 8:e, 9:e, 10:e ronden. Så har Anderson goda chanser att köra slut. Men nu är han på gång här, Groves. Väldigt trött är han, men han slår hårt fortfarande. Betydligt hårdare än Anderson. Och det har ofta visat sig vara värdefullt. Träffar med höger. Här är han besvärad, Anderson, faktiskt. Tycker det ser ut som Rose att han tappar lite slagkraft. Men nu ser det helt plötsligt väldigt explosiv ut igen. Tycker man kan se också att Anderson visar att han ogillar lösa slag från Anderson. En jättestor nackdel när man inte är explosiv. Bra kroppsslag! Uppercut för den upp. Han ser inte jättepigg ut faktiskt, Kenny Anderson. Det är Per, titta lite på honom. Ni ser att han noterar ringdomaren. Trycker på med allt han har nu. Lägger hela kroppen bakom slagen, Groves. Vet att han har en tyfsa chans av er och gör det där också. Dave Perry kliver emellan och räddar Kenny Anderson. Från ner stryk. George Groves segrar på teknisk knockout.
dryga två minuter, två och en halv minut har det säkert gått. In på rond 6. Seger för George Gross från Hammersmith i London. Fjärde raka knockout-triumfen för Gross. Den är nionde totalt på 11 segrar. Första förlusten för Andersson som stod på 12-0 med 8 knockout-triumfer innan det här. En underhållande och intensiv drabbning mellan två stycken lovande boxare. Men där Ken Anderson visade sig vara för vek. För George Groves, samväldesmästaren från Hammersmith i London som försvarade för första gången här. Det brittiska samväldets titel. Ett mästarvälte som han vann mot ghanesen Charles Adamo. Berättade jag tidigare den 3 april i år. Groves som boxades i sin senaste match i Las Vegas, nämnde jag också va? Då han avslutade i den sjätte ronden mot Alfredo Contreras från Mexiko. Vi ska alldeles strax ta en kort paus. Vi ska naturligtvis få se det officiella domslutet. Och Rose arm i luften som tecken på att han, som tecken på att han har vunnit över Kenny Anderson på teknisk knockout. Dryga 2 minuter och 30 sekunder in på den sjätte ronden. We have the time of 2 minutes 35 seconds in round number 6. Our referee in charge Dave Paris stops the contest. With a boxer in no condition to continue, he is the winner by way of technical knockout. He is still undefeated and still the Commonwealth Super Middleweight Champion, George the Saint Gross. George.